Hej och välkommen till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Alvik. Du kan även se den här sändningen i efterhand på vår webbplats och på YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för gemensam framtid och för Baptistsamfundet. Ni ser mig här varannan vecka på vår sändningstid som är klockan 14. De andra veckorna får ni möta Lasse Svensson och Anders Marklund som är processledare i gemensam framtid. Ni får gärna skicka in frågor till programmet och det kan ni göra direkt på adressen live@gemensamframtid.se. Det går också att ställa frågor i det chattfönster som finns i sändnings där du tittar på själva sändningen. Om det kommer in frågor som vi inte hinner besvara så tar vi upp dem i nästa program. Nu över till dagens gäst. Idag har vi med oss Georg Olvik som är insamlingsstrateg i Missionskyrkan. Och vi ska prata lite grann om pengar och om engagemang och hur det hör ihop helt enkelt. Ja. Det är ju så här att i förslaget till den nya kyrkans organisation så finns insamling med som ett kärnområde. Och det är det flera som har reagerat på. Och nu undrar jag, tycker du att man ska se insamling som en kärnverksamhet i kyrkan? Ja, det är ju spännande tycker jag förstås. Jag tycker att insamling är oerhört viktigt i vår nya kyrka och kanske en av förutsättningarna för alla de verksamheter som vi håller på med. Så att man här lyfter upp insamling på det sättet, det tycker jag är väldigt positivt. Vad tror du att reaktionerna beror på då? Är det lite känsligt att prata om pengar i våra sammanhang? Nej, ja det kan det vara tror jag. Även om man alltid har pratat om pengar i våra sammanhang. Jag menar, alla kyrkor har ju alltid hållit på med insamlingar lokalt. Men det som jag tror att man tänker på är att kyrkan numera utsätts för mycket tuffare konkurrens för insamling. Och för 10-20 år sedan så tror jag mycket enklare att samla in pengar till våra projekt. Det var inte så många duktiga insamlingsorganisationer där ute. Men idag är det läget annorlunda och jag tror att om vi ska värna våra insamlingar och värna framförallt våra projekt som vi jobbar med både internationellt och nationellt så behöver vi ha en bra grund och en bra insamling att stå på. Sen är det kanske i vissa sammanhang tråkigt att prata pengar och det kan lätt bli tjatigt när man pratar insamling, men jag brukar vända på det. Tänk på alla fantastiska saker som vi kan göra. Vi har väldigt duktiga människor som jobbar ute i världen och även nationellt, och att ge dem mer resurser, det tror jag på. Vi har jättemycket att göra och vill göra. Men om man nu tänker, insamlingar är ju faktiskt en fråga som både församlingar och organisationer nationellt brottas med. Ja. Finns det någonting man kan tänka, vad skulle kunna vara nyckeln till mer flyt i insamlingsarbetet? Du menar, hur ska man kunna samla in ännu mer pengar? Ännu mer pengar, ja. Ja. Jag tror väldigt mycket på engagemang och förtroende. Någon gång sa någon till mig att om förtroendet finns så är allting möjligt. Och jag tror att vi har väldigt mycket människor där ute som skulle vilja ge mera om de bara vet vad de ska ge till. Och kan vi bara på våra olika avdelningar hitta metoder och sätt att berätta om de här ändamålen som vi har och alla bra saker vi gör där ute. Så att det engagerar folk på djupet och berör människor, så tror jag absolut att vi kan öka våra insamlingar. Men vi måste jobba mer metodiskt tror jag och strukturerat just kring de här bitarna och jobba ihop med våra internationella avdelningar, jobba ihop med våra nationella avdelningar och hitta sätt att berätta de här små historierna som berör oss och som gör att vi vill ge pengar. Och där tror jag att vi har ett stort arbete framför oss. Vi kämpar på våra avdelningar och försöker detta, men jag tror att vi kan göra det ännu bättre. Mm. Det skulle jag se som den stora grejen faktiskt. Mm. Vi ska strax fortsätta vårt samtal, jag och Georg, men vi ska faktiskt gå över till Göteborg och till Metodistkyrkan där vi också har, vår utsända Lasse har pratat insamling. Så har vi flyttat oss till västkusten och till Överås där metodisterna har sin högborg. Jag sitter här med Gunilla Ickborn Måsa. Hej! Hej! Vem är du? Jag jobbar här på huvudkontoret som internationell missionssekreterare. Kul, hur länge har du gjort det? Jag har jobbat här sedan 2005. Då
kan du en del om detta. Du, vi pratar ju insamling och så idag. Vad är det som är särskilt på gång i Metrikyrkan nu? Just nu är vi ju inne i adventstiden. Och i Metrikyrkan så har vi ju vår stora, så att säga, final eller högtid då just för det internationella arbetet på 13-dagen, den 6 januari. Så att vi laddar en hel del för det. Och det kommer att gå ut ett brev till alla församlingar, alla våra ombud i församlingen och till pastorerna. Lite grann kring vad som händer i det internationella arbetet knutet till just Metrikyrkan. Hur är viljan att ställa upp och offra och skänka pengar i församlingarna? Och vad är det som triggar igång församlingen att skänka och så vidare? Vi har sett att det finns en vilja ofta när man ger till något speciellt. Alltså ett speciellt land eller ett speciellt område. Och vi har funderat lite kring det, eftersom det är viktigt också att det kommer in, så att säga, icke öronmärkta pengar. Men samtidigt så är det viktigt att man får ett personligt engagemang, det man är med och ger till. Och då har vi infört ett sätt eller ett erbjudande för församlingarna. Att vi kallar det, man kan kalla det för ett löftesoffer eller ja, kan man säga. Och det är helt enkelt så att en eller flera församlingar, de bestämmer att ett visst antal år, till exempel 2 eller 3 år, så kommer man att ge en viss summa till ett visst område. Vi har till exempel ett sånt arrangemang när det gäller då några av församlingarna i Mellansverige som ger specifikt då till ett byutvecklingsprogram i Indien. Och sen kan man förnya det här kontraktet. Det kan ju vara så att man vill höja summan på så mycket som man samlar in per år. Eller sänka? Ja, det har nog aldrig hänt, tror jag. Men man kanske också vill byta fokus. Ja. Det kan vara så att man vill samla in till ett annat område och så. Och det tycker vi har liknande sätt och det har fungerat när det har gällt våra skolbyggnadsprojekt i Liberia sedan tidigare. Församlingar som har tecknat sig för att vara med i det här arbetet. Och då märker vi också att det finns oftast kvar ett intresse, även om så att säga själva projekttiden är slut. Och man har även bytt fokus, men det finns alltid kvar ett intresse för man har kommit lite närmare det internationella arbetet. Så det är spännande. Bra. Är detta ett sätt att tänka framöver? Det kan det vara. Jag tror att det viktiga är att vi hittar en modell som passar den enskilda församlingen eller de enskilda församlingarna. Ja, bra. Ja, tack så mycket. Då tackar vi för att vi kom hit. Ha det så bra. Tack själv. Hej. Och då var vi tillbaka i studion och vi beklagade att inslaget blev lite omkastat. Men medan ni tittade på detta inslag så har det kommit in en fråga till oss i studion. Och den handlar om insamlingsarbete då. Ge ett exempel på en bra insamlingsfråga. Fattiga barn i Afrika duger inte. Och jag skulle vilja vinkla det lite och säga, vad är det som engagerar människor idag? Vad vill man ge till? Vad kan du säga någonting utifrån ditt arbete i Missionskyrkan som det ser ut nu? Jag tror att man alltid vill ge, att man vill ge till ändamål som berör, skulle jag säga så. Att blir du berörd av någonting så vill du också ge. Och jag tror att när den här frågan kommer, att man är trött på att se fattiga barn, så tror jag att det blivit att man kommit för långt ifrån själva ändamålet. Och jag hoppas verkligen att vi inte aldrig tröttnar på att ge till fattiga barn, för att det vore hemskt. Förlåt mig. Men i Missionskyrkan så vet jag att alltid så är det internationella arbetet väldigt viktigt för oss, och när det är det vi samlar in mest pengar till, så är det verkligen. Och sedan har vi vårt nationella arbete och även vår pastors- och diakonutbildning. Men det som engagerar. Ja, jag tror att man måste vi jobbar med långsiktighet och med trovärdighet när vi jobbar med våra insamlingar. Och att bygga upp en trovärdighet, det får man jobba på hela tiden. Och att det man gör också skapar nytta. För någonting man alltid kan fråga sig är ju att, kommer pengarna fram och gör de någon nytta? Det är två väldigt viktiga frågor att ställa sig när man jobbar med insamling och även som mottagare utav de här breven och våra kampanjer och innan man ger. Det tror jag är två frågor man kan ställa. Och så vill man tro att det man gör är väldigt bra och skapa just den trovärdighet som finns och ska vara där. Men om vi istället blickar lite framåt här då. Jag tänker, du har tidigare nämnt att det är stor konkurrens i Sverige. Ja.
Finns det några nya grepp som vi borde ta kring insamling som vi inte har sett, som vi inte har jobbat på förut? Framöver. Jag tror att engagemanget kan vi alltid jobba på och hitta sätt. Som jag var inne på förut också, att skapa kortare led från ändamålet till givaren så att man kommer närmare sitt ändamål. Jag tror att det här, när man ser på de här fattiga barnen, man är för långt borta från själva det som händer i Afrika. Det är för långt bort, så det berör den inte längre. Men jag tänker att om det är en person som precis varit i det här området, till exempel på Afrikas horn nu, och kom hem och har sett det och är alldeles upptagen detta och berättar det i något sammanhang, jag är helt säker på att den personen kan dra in hur mycket pengar som helst, för att jag tror att man vill ge till saker som gör nytta och gör bra saker. Vi är ett generöst folk och jag tänker att det är en av våra uppgifter i Missionskyrkan. Vi ska ju använda våra goda krafter och våra goda idéer, och vi vill ju förändra världen till något positivt och göra bra saker. Tänk att det ligger i vår mission att göra det, så att jag hoppas att vi kan samla in väldigt mycket mer pengar i framtiden och göra bra saker så att vi får en bättre plats att vara på. Jag vet att det låter kanske naivt och så, men jag tänker att så tänker jag kring detta, att det är mitt engagemang i det hela. Så sen finns det olika tekniker som vi är inne på. Vi snurrar nu med sms och man ger via sina appar och man... Det finns mycket små sådana tekniker som kopplar givandet närmare ändamålet. Mm. Och jag tänker mycket sådana små filmer som man kan göra. Man kan spela upp på sin lilla bärbara dator eller sin lilla smarta telefon. Mm. Och på det sättet öka engagemanget och så. Så ja, och det är ju, den tekniken tror jag bara fortsätter. Det kommer bara... Och det tror jag också är viktigt för den nya kyrkan också, att hänga med och förstå den nya tekniken, hur man bäst kan använda den. Mm. Och att man då sätter av en avdelning som kanske bara jobbar med det tror jag är alldeles, alldeles nödvändigt. Mm. Du nämner ju filmer där. Vi ska avsluta sändningen sen med att titta på ett klipp från Missionskyrkans mirakelkampanj. Ja. För det pågår ju nu inför jul och annandagen och trettondagen, där det är ju lite olika insamlingskampanjer. Jag ska börja med att visa... Det här är vad Baptistsamfundet bland annat lyfter fram. Har vi en kamera? Där. Olika gåvokort som vi säljer till förmån för arbete i Kongo. Metodistkyrkan nämnde att man jobbar med löftesoffer till olika länder där församlingar i åtaganden. Mirakelkampanjen som Missionskyrkan har tagit fram, vad handlar den om i år? Temat för den i år är långsiktighet och utbildning. Och även att vi lyfter upp kvinnorna i våra historier, så för att vi tror väldigt mycket på dem. Vi tror på kvinnorna. Och det är vårt fokus i år på Mirakelkampanjen. Sen är det väldigt mycket kring vårt arbete i Kongo också för oss. Men vi tror att långsiktighet och utbildning är vägar ut ur fattigdom och till ett bättre liv för de här. Och vi valde att jobba med det när vi såg de här stora insamlingarna till Afrikas horn, som är mer direkt hjälp, så att säga. Att det handlar verkligen om matpaket och så. Så vi tänkte att vi måste hitta vårt eget spår här. Och då vill vi verkligen satsa på långsiktighet och utbildning. Och det har vi gjort på olika sätt i vår kampanj. Hade vi en fråga? Ja. Varför talar de så mycket om hur samfunden gör? Är det inte GF som gäller? Ja. Ett kort svar på den frågan är att än så länge så bedrivs ju insamlingarna via samfunden, men det kommer ju självklart att gå över i GF mer, allt mer och mer. Men just nu så är det ju samfunden som har jobbat fram kampanjerna, så kan man ju säga. Så därför så talar vi om samfunden. Men ha tålamod, strax blir det bara GF. Vi har väl beslutat också om att vi ska göra vår första gemensamma internationella kampanj. Mm. Ändå till nästa... Den kommer nästa år. Nästa vinter i alla fall. Så det ska bli jättespännande. Och vi har en utmaning där, verkligen, tänker jag, kring hur vi ska... För vi under många år har vi byggt upp den här trovärdigheten kring så olika projekt. Alla vi olika från våra samfund. Och att föra ihop det, det blir jättespännande att se vad vi kan göra med det. Det blir en utmaning. Vi ska gå vidare och börja avrunda, och jag vill bara säga att den 9 december
så kommer det hållas ett samtal med några av de kandidater som är kvar till kyrkoledarposten. Och den kommer att vara i Norrmalmskyrkan i Stockholm klockan 19. Och den kommer framförallt att kunna ses via Gemensam Framtids hemsida. Så där kan man följa med i samtalet den 9 klockan 19. Vi brukar alltid runda av med en bön och det ska vi även göra idag. Och de här raderna är hämtade ur Gemensam Framtids adventsbön. Jesus Kristus, vi kommer med vår glädje. Du ger oss liv och gåvan att älska och kraft för den dag som är. Vi ropar vårt hosianna och ber om din välsignelse över din värld, över hela din kyrka och över oss var och en. Amen. Vi tackar för idag och är tillbaka den 6 december. Men innan vi slutar så ska vi alltså gå över till Kongo och ett litet klipp ifrån Mirakelkampanjen. Vi ses nästa vecka. Satan.